Hej allihopa, hoppas allt är sjukt bra med er. Dags för en ny så här filmig video. Jag har väntat och väntat och väntat och väntat. Och äntligen så är den här. Nu har ni säkert ingen aning om vad jag pratar om, men det ska jag visa er. Men först, för att ni ska förstå, jag har någonting här nedanför som jag har köpt, som är från en butik som heter Flight.se. Jag säger inget mer, jag visar. Ja, här har vi den. En av Flights produkter. Ser ni den svävar? Det är alltså en blomkruka. Och de här växterna som jag har valt att plantera här i, eller inte ens plantera, det är så här airplants. Så de behöver ingen jord. Man behöver bara vattna dem en gång i veckan och sen så stoppar man ner dem igen. Men alltså, det är så harmoniskt. Till den här fantastiska lampan. Alltså ser ni? Alltså det är så coolt. Man kan liksom dra fingrarna här under. Och den här kan man, ja, nu är den ju tänd. Nu är den släckt. Tänd. Alltså jag älskar den här, den är så vacker. Och här har vi ännu en sån här blomkruka. Den här är lite mer fart. Och växterna har liksom blivit helt så här skruvade på grund av att den här snurrar. Och jag har även en till sån här i vardagsrummet, så vi ska spana in den. Men alltså, ser ni hur harmoniskt det ser ut när de snurrar omkring där? Och här har vi den tredje, den har också en liten sån här airplant i sig, lite så här flummig växt. Men alltså de är så fina. Och det som är så himla bra med de här är att det här är ett så här vitt skal. I att man kan byta de här till olika färger, precis typ som ett mobilskal. Inte bara att jag skulle visa också, jag glömde det. Kolla på det här, man tar liksom bara bort den, så är det liksom en platta här. Och det är som en magnet. Och så ska den här liksom precis sätta sig i mitten, så man får liksom känna in så här vart. Åh, kan jag släppa den där? Yes. Och då liksom svävar den, alltså jag älskar de här. Och det var därför jag sa att jag har väntat och väntat. De har nämligen släppt en ny produkt där jag var med och la in så här pengar, så här Kickstarter-projekt. Och de fick igenom det här, alla pengar samlades in och nu har den här nya produkten kommit. Och vi ska ta och öppna upp den. Det är alltså, det är ingen lampa, det är ingen växt, det är någonting helt annat. Så nu ska vi ta och unboxa den här. Här är alltså den nya produkten, Set Your Mind Free, och det här är en Buddha Ball. Alltså att, ja, jag kan inte säga mer, vi tar och öppnar upp den här så ska ni få se. Alltså den här är så, så cool. Alltså jag älskar det företaget, de här växterna och lamporna här, det är så himla så här, mysigt. Så det är liksom en sån här flip up box och sen har man liksom instruktionen. Det är den här plattan man ska använda för att få den här på plats, för att den ska kunna så här sväva. Här har vi den här lilla ekplattan eller wooden oak som den här ska liksom stå och snurra på. Man får med massa så olika kontakter, oavsett om man bor i världen så kan man liksom bara installera sin flight. Här inuti så ligger liksom den här lilla kulan som ska liksom sväva. Åh, den är jätteliten. Ser ni att det ser ut som en järndank? Så att den här ska alltså placeras uppe på den här plattan. Så här, och sen ska den liksom sväva. Så nu ska vi ta och installera den här. Taggad! Vi får använda den här fuskplattan. Så det här är liksom mitten. Och den här magneten är så sjukt stark. Man känner redan nu att den liksom håller emot. Så att man får försöka hitta mitten här. Och känna att den har sin... Nej. Okej. Jag lyckades. Jag lyckades. Nu ska vi försiktigt dra bort den här. Alltså... Wow, kolla vad fett. Ser ni också att man ser sig själv i den här kulan? Det blir som en spegelbild. Alltså den här är så vacker. Så nu är alla fyra på plats här i fönstret. Jag vet inte riktigt om det kommer bli exakt så här, men jag har bara satt upp den nu för tillfället. Jag kanske ska göra om lite. Men alltså, det blev sjukt snyggt. Vi fortsätter med dagens video. Det är dags för en liten haul från Chiquelle. Jag har löst en rabattkod till er som ligger uppe 5 dagar från att jag släppte den här videon. Jag kan lägga den här. Så gå in och shoppa loss på deras sida. Det har även jag gjort, som ni ser här bakom. Så jag tänkte att vi skulle bara testa de här kläderna och se lite vad ni tycker och vad jag tycker. Det är riktigt snygga grejer. Så att nu tar vi och byter om. Första toppen från Chiquelle. Långärmad, så här lite så här gammal, grönmintaktig. Skitsnygg. Älskade den här detaljen här fram, att det är lite så här scrunchat. Jättehög och snygg i halsen. Älskar den här tröjan, den var sjukt snygg. Jag tror att den här fanns i flera färger. Och jag har storlek small, så bara vanlig i ryggen. Men lite extra detaljer här fram. Riktigt nice. Vi tar och byter om till nästa outfit. Outfit nummer 2 är det här jättesköna så här ribbstickade tunna så här kittet med så här shorts. Jättemysiga, fluffiga och den här lite så här oversizade tröjan. Och den här är också lite så här ljusgrön.
skitsnygg. Jag älskar att det är lite så här luftigt och lätt. Det är perfekt när man bara så här myser omkring hemma. Kanske bara kollar på film, sitter vid datorn. Så man så här skönt att röra sig. Ja, den här var riktigt klockren. Jag gillar sånt här. Det är så här lite snyggare. Typ som ett mjukigt kit. Ja, så den här var ju kanon. Och jag har storlek small i den här. Och det fanns lite olika färger att välja mellan. Men den här var min favorit. Så att vi tar och byter om helt enkelt. Jag klickade hem den här supersnygga, coola så här röda jackan. Det är ändå så här jul snart och det är lite så här höstigt. Man matchar liksom alla härliga höstlöv ute. Jättevarm, så här gosig, lite så här högre krage. Men det jag gillade mest är nog att den har en sån härlig färg. Och att den är verkligen så här supervarm och skön. Och den här finns också så här i lite olika färger. Men jag tror att det kan vara typ min andra röda jacka. Jag gillar verkligen rött, eller jag gillar typ alla färger. Så att vi har lite kit kvar och testa, så att vi tar oss byter om bara. Nästa kit är det här seamless träningskittet med så här sporty och tights. Och jag älskar så här detaljerna på det här, att det är lite så här, jag vet inte vad man ska kalla, men lite sömmar och lite så här, det händer lite än fast det bara är en färg. Och de här är så sköna, det känns typ som att man inte ens har någonting på sig. Älskar färgen. Jag har ett par sådana här i grönt innan och sådana här långärmar som jag älskar. Så det var riktigt, riktigt nice att få liksom ett nytt så här träningskit. Och till det så tänker jag liksom att vi har liksom en varm tröja över sig, lite så här oversized, så man liksom inte fryser när man är klar med träningen. Så då klickade jag hem den här, så här oversized. Lite kortare så här hoodie med så här snörning som man kan dra åt. Skitsnygg färg. På med liksom luvan som man bara kan gosa in sig så här. Alltså det är ju så nice med lite så här nya hoodies. Och till det så hittade jag den här feta jackan. Den känns lite så här pläderaktig. Och sen är den så här ljusbeige. Också en lite så här kortare modell. Jag tänker nu när det börjar bli lite kallt ute så är det ju nice med typ en ny matchande liksom jacka. Alltså kolla, det blev ju skitsnyggt. Det här kittet var ju liksom perfekt. Man matchar liksom hela vägen där. Och sen var det så himla bra. Den här är ingen luva jackan, men det har ju liksom den här hoodien, så då kan man liksom gömma sig lite i den här. Alltså sjukt snygga grejer från Chiquelle. Och de får in nyheter typ hela tiden. Så glöm inte att använda min kod här. Och då har du den i 5 dagar gäller den, så du bara shoppa loss på deras sida. För de har fått in så mycket grejer. Alltså jag älskar det här som jag klickade hem nu. Det här kommer användas väl. Jag hoppas att ni gillade den här videon. Vi ses snart igen. Ha det så himla bra allihopa. Puss och kram. Hej! Den här är helt magisk. Jag älskar den här.